det blir ju en hektisk dag för Magdalena Andersson som får hoppa in för Stefan Löfven nu under Socialdemokraternas dag i Almedalen. Och nu hoppas jag att hon är med er, Jenny och Steffo. Ja, och det är ju Socialdemokraternas dag som du sa. Och därför har vi också felaktig vignett. Ja. Eftersom det står partiledare där. Och det är inte Stefan Löfven som är här, utan det är Magdalena Andersson, finansminister. Hjärtligt välkommen. Och vi är glada över att du är här. Men brukligt brukar det vara att det är partiledaren. Varför är det inte så idag? Stefan har inte kommit än, utan han kommer här på förmiddagen och kommer sen hålla sitt tal ikväll. Han är ute på Sverigeturné, så han har ju varit runt om i Sverige under de senaste dagarna på kampanjen. Ja, ni har ju dragit igång och du är ett av vallokomotiven. Och du var ute och knackade dörr igår. Ja, precis. Jag var ute här i Visby i ett bostadsområde och knackade på och träffade väljare. Jättebra tycker jag. Jag tycker det är otroligt roligt att vara ute och få höra vad människor tycker är för viktiga frågor. Och det har jag alltid tyckt. Jag har ju varit aktiv tidigare, men sen blir ju folk ibland lite förvånade när det är finansministern som står utanför dörren. Det blir extra roligt. Har inte SSU varit där och riggat några? Nej. Det är på riktigt. Men hände något intressant då? Fick du någon bra fråga? Ja, jag träffade ju väldigt många människor, både yngre och äldre, som hade frågor. Som många andra, sjukvården är viktig, pensionerna är en otroligt viktig fråga, skola. Jag träffade också nyanlända från Syrien som hade lärt sig svenska här på några år och nu var på väg att börja studera. Du har en stark tävlingsinstinkt har jag förstått också. Hur många medlemmar värvade du till partiet? Vi värvade en som vi tror kommer kunna gå med idag och en annan som var intresserad. Två? På hur många knackningar? Ja, det vet jag. Vi var ute en timme. Och vi var ute ganska många. Vi får återkomma till det här med Socialdemokraternas läge i opinionen. Men vi tänkte börja en annan ände. Ja, senaste två veckorna så har ju 7 personer skjutits ihjäl i gängrelaterade bråk. Och Stefan Löfven, som då inte är, kallade till ett möte med polisen. Vad ville polisen? Vad behöver de ha för hjälp för att komma till bukt med det här? Men det är klart att det handlar om att det finns en lagstiftning som gör att det är lätt att lagföra personer som begår allvarlig brottslighet. Och det handlar naturligtvis också om att polisen ska ha de resurserna som krävs för att de ska kunna sätta in all den kraft som krävs gentemot de här kriminella gängen. Och det är otroligt viktigt nu att vi visar att samhället är starkare än gängen. Här har vi kunnat göra en del från regeringens sida. Bland annat så har vi ökat straffen för olagligt vapeninnehav. Och det innebär att tidigare kunde man inte häkta människor när de hade vapen på sig. Men det kommer man nu ha möjlighet att göra. Så träffar du på någon som har ett vapen på sig, ja, då kan polisen omedelbart häkta den personen. Det kommer naturligtvis vara viktigt i den här kampen. Sen har vi ökat antagningen till polisutbildningen, så den har ju fördubblats. Så det är dubbelt så många som läser till polis nu jämfört med när vi klev in i regeringsställning för 4 år sedan. Det är viktigt, för vi vill ju se 10 000 fler polisanställda. Men ni har ju haft en mandatperiod på er, så att säga. Och det här problemet kommer ju nu. Vad är det ni har missat att göra tidigare? Ja, det är någonting som har eskalerat. Och det är klart, det verkar ju som det har blivit en, så att säga, en kultur i en del gäng där man skjuter innan man tänker. Och det behöver ju polisen då sätta in ytterligare resurser för att bekämpa de här gängen. Och där ska vi vara stenhårda mot det. Vi måste se till att polisen har resurser. Här har vi ju ökat resurserna till polisen faktiskt mer än vad de själva har begärt. Och vi vill ju fortsätta se ökningar under de kommande åren. Det är viktigt, men också viktigt att påpeka, vi måste också hindra att fler ungdomar dras in i de här kriminella gängen. Ungdomar måste ha andra förebilder än de med kriminell livsstil, så att man väljer en annan bana i livet, att man klarar sig i skolan, får stöd på dagis så att man klarar sig i skolan, kan få ett jobb med en lön som det också går att leva på. Vad bottnar den här kulturen i, tror du? Det tror jag experter som studerar det här närmare kan bättre än vad jag kan. Men det vi ser är att det har hänt någonting här och i hur man agerar, som skiljer sig från hur man agerat tidigare, men också skiljer sig från hur det fungerar i en del andra länder. Så att det här är ett fenomen, men det är också ett isolerat fenomen. Det är ju inte väldigt många människor det här rör sig om. Det gör också att polisen bör
ha möjligheter att agera här för att få stopp på det här. Nu är det många partier som har paket där man erbjuder fler poliser så att säga, och mer resurser. Men det har ju varit högkonjunktur under lång tid och ni har expanderat de offentliga finanserna och så vidare. Men ändå så har ju polistätheten minskat under er mandatperiod. Ja, det har blivit många, liksom det vi anställer fler poliser, men däremot det har utbildats för få poliser tidigare och det gör att det är också en del poliser som har slutat. Mm. Och det är därför som vi har expanderat polisutbildningen så att det ska utbildas betydligt fler poliser för att man också ska kunna anställa. Men sen kan vi också anställa andra. På vägen tills fler poliser har blivit utbildade så kan ju polisen anställa fler civilanställda så att poliser kanske inte utför då administrativa uppgifter som man kan anställa andra att göra. Varför är det viktigare med hårdare straff? Det är inte alltid viktigt med hårdare straff, men på en del områden så kan det underlätta om man skärper straffen. Då till exempel att man numera kan häkta direkt en person, alltså sätta bakom lås och bom om någon har på sig ett vapen som man inte ska ha. Mm. Du, det är ju inte alltid så att politiker får välja mellan två bra saker. Och vi har ett litet moment här i Almedalen som heter pest eller kolera. Och ditt första exempel här, det har vi valt från din kompis partikollega Morgan Johansson. Så han twittrade ut i maj. Pest eller kolera? Gratis busskort till ungdomar och neka flyktingar asyl i Sverige. Eller betala på bussen och generöst flyktingmottagande. En knepig. Pest eller kolera? Ja, vi har ju både lagt om migrationslagstiftningen, som vi har en strikt migrationslagstiftning, och vi har också gjort en satsning i sommar på gratis busskort till barn. Och då ska jag säga, det handlar ju också om att förebygga brott. Det handlar ju om att ungdomar som har föräldrar som inte kan betala busskortet på sommaren, de ska också ha möjlighet att ta bussen och åka och bada. Åka in till stan om man bor i en förort. Det är viktigt brottsförebyggande arbete. Mm. Men finns det, är det kommunicerande kärl så att säga? Du har ju själv talat om barnfattigdomen och att det är ett incitament att komma åt den är att vi måste strama åt migrationspolitiken. Det handlade om att barn som kommer till Sverige inte, som kommer då nya till Sverige, inte ska hamna i barnfattigdom och extrem trångboddhet, utan att vi ska se till att de barn som kommer till Sverige, har rätt att stanna i Sverige, också ska kunna få en bra uppväxt i Sverige, för att man inte återigen ska hamna i kriminella. Men man ser ändå något nytt här. Ni har inte tidigare ställt saker mot varandra på det här sättet som ni gör nu. Någonting har hänt där hos er också. Ja, men det var ju så att under hösten 2015 så hamnade ju Sverige i en situation som inte var hållbar. Och det var ju uppenbart att den politik som vi tog över efter Fredrik Reinfeldt inte var hållbar i den situationen som världen befinner sig just nu. Och då fattade vi de beslut som var nödvändiga för att lägga om den politiken. Mm. Och det är ju vi från Socialdemokraterna också har gett besked att vår bedömning är att den politiken behöver ligga fast. Eftersom vi behöver fokusera på att de människor som nu får rätt att stanna i Sverige också ska ha en chans att lära sig det man behöver i skolan, ha en rimlig bostad, hitta jobb och bli en del av vår samhällsgemenskap. Ni säger ju att ni går till val på det största trygghetsprogrammet i modern tid. Men vad säger du om den här forskningen som kommer, som säger att just socioekonomiska satsningar inte förebygger brott egentligen? Det är inte det som är problemet när det gäller att stävja brottsligheten. Ja, men jag hade ju mitt ekonomiska seminarium igår. Där tittade vi just på ojämlikhet och brottslighet. Och där finns det ju väldigt mycket studier som pekar på att i samhällen som har större ekonomisk ojämlikhet, där ökar också brottsligheten. Så att bygga ett Sverige som håller ihop, där alla som bor i vårt land kan vara en del av vår gemenskap, känna att man har en väg framåt som är annat än en kriminell bana. Att man lär sig det som man behöver i skolan för att kunna få ett jobb med en lön man också kan leva på. Det är också ett viktigt sätt för att bekämpa brottsligheten. Men där är ju också, när Stefan Löfven säger det största trygghetsprogrammet i modern tid, det handlar ju mycket mer än brottslighet. Det handlar ju om att man ska vara trygg på ålderns höst. När man har jobbat ett helt långt liv så ska man ha en pension man kan leva på. Den dagen man behöver äldreomsorg ska man känna att den finns där när du behöver den. Du får en pest eller kolera till då, som du inte behöver backsnö den här gången. En alliansregering med stöd av er eller stå utanför och se Moderaterna styra med hjälp av SD? Just nu låter det lite på en del alliansledare som att de tänker sig att de ska bilda regering oavsett vad som händer i valet.
Det tycker jag är en lite konstig inställning. Utan kommer du ihåg att du fick en test eller kolor här som du skulle svara på? Det är klart att, att vi skulle liksom agera stödparti åt en alliansregering som är mindre än de rödgröna. Jag menar, det kommer ju inte hända. Mm. Men, då får de ju, och där är ju Stefan Löfven, alltså blockpolitiken, ibland känns som alliansen agerar som om blockpolitiken fortfarande var det som kunde råda i Sverige, som att det fanns två block bara. Så är det ju inte längre, utan här måste man ju tänka nytt, och det är någonting som Stefan Löfven har sagt ända sedan han blev partiledare. Blockpolitiken fungerar inte i det här läget, utan här behöver vi mera blocköverskridande samarbete. Å andra sidan får ju ni kritiken att ni tror fortfarande att ni har 43% av väljarna. Ni agerar som ni är det stora statsbärande partiet, och nu är ni ett 25% parti. Det håller jag inte med om. Vi har ju suttit nu för första gången suttit i en koalitionsregering. Hållit ihop det samarbetet under de här 4 åren, trots ganska tuffa förutsättningar, trots att vi hade stora underskott i statsfinanserna, flyktingkrisen därutöver. Så att här har ju vi, och det har ju dessutom varit en minoritetsregering, så vi har också förhandlat ytterligare med andra partier för att igenom våra förslag i riksdagen. Så att, vore det skönt att slippa Miljöpartiet? Nej, vi har haft ett bra samarbete, och det finns många frågor som har utvecklats. Sverige har ju nu tagit stora steg vad gäller klimatpolitiken och miljöpolitiken, och är ju världsledande. Vi har satsat mer på, vi satsar just nu mer på miljön än vi någonsin har gjort i Sverige. Och det är klart att där har ju Miljöpartiet haft ett inflytande som har varit viktigt och som gör att vi ligger i framkant, vilket också kan skapa jobb och exportmöjlighet för svenska företag. Varför lyfter inte opinionen? Ja, det får vi naturligtvis fundera mycket på. Jag menar, jag blir ju väldigt, sen själv är jag väldigt sugen på att vara ute och driva valrörelse. Och där tänker jag att det kommer vara viktigt inför valet nu. Att jag menar, oavsett hur regeringen ser ut efter valet, så kommer den migrationspolitik som vi har nu, den kommer ju ligga fast. Det är en tillfällig lag som är fram till nästa sommar, och den lagen kommer ju på ett eller annat sätt förlänga. Så det är ju inte där striden står i valet. Däremot så går vi in i ett läge där vi har ganska stora ekonomiska muskler. Frågan är, vad ska vi använda den här positionen som vi har till? Där ju vi menar att när vi blir fler barn och fler äldre som vi blir just nu, då behöver vi bygga ut de här verksamheterna, se till att vi bygger fler förskolor, skolor, äldreboenden, anställer personal. Och för oss socialdemokrater så är det viktigare än att sänka skatten mest för de som tjänar mest, som en del andra partier tycker. Och det är där som konflikten står i valet. Mm. Två tydliga budskap här på slutet helt enkelt. Ja. Ja. Får du göra allt Stefan Löfvens jobb idag, minus hålla talet? Ja. Skulle du vilja hålla talet? Också. Skulle du vilja i en framtid stå där och hålla talet? Jag höll ju talet förra året när Stefan Löfven inte var här. Det var fantastiskt, fantastiskt roligt. Men idag jag tänkte som statsminister. Nej. Nej, verkligen inte. Idag så ser jag fram emot att lyssna på Stefan. Tack för att du kom. Tack så mycket. Ja.